Hej Anja, det var hemmastudion som kallar igen. Hur är det i Hej. Sochi? Jo, det är bra. Även idag så firar vi ju, eller firar och firar, men det har ju i alla fall blivit ett svenskt silver även idag. När Marcus Hellner, han såg väldigt inspirerad ut av Charlotte Kalla. När han liksom försökte göra samma som hon och rycka i den där backen, men ju inte var riktigt tillräckligt stark. På precis samma sätt som hon egentligen. Nej, det var en schweizare som var starkare. Colonia. Vilket också en helt sanslös prestation egentligen. Han var ju oerhört rörd när han gick upp på pallen för att ta emot blommor här. Vilket man kan förstå. Men det är en vecka sedan han tävlade i världscupen första gången här säsongen. Så att han har varit skadad. Så ja, många, många stora prestationer. Den enda som är intresserad var ju Petter Northug som vi knäcktes totalt av den där backen. Det var lite överraskande. Jag Finns bara det väntade på att han skulle komma fram där. utrymme för lite skadeglädje? Jag vet inte. Jag tycker sällan svenskarna blir så skadeglada Men när du han då? misslyckas trots allt. Nej, alltså jag tycker ju mest att Northug, han är lite tröttsam med alla sina påhitt och kan bli lite frustrerad, lite irriterad på dem som liksom går igång jättemycket och börjar kalla honom för gris och sådana saker. Jag tycker det känns lite, vad fan. Ge honom inte det. Lite så. Han är en bra idrottsman. Han verkar ganska nöjd med sin 17:e plats ändå. Men jag tycker det, alltså jag hade aldrig anat att fyra svenskar skulle vara bättre än Petter Northug idag. Alltså fyra svenskar på topp 14, det är ju det. Det är ju inte bara en bra insats av Marcus Heller. Den är ju fantastisk såklart. Men att vi har fyra svenskar på topp 14, det säger någonting om de svenska vallarna, vilket ju i sig ger gott självförtroende för resten av laget för resten av OS. Men sen så också, tänk vilken stafett det kan bli. Just nu känns det som att det blir svenska medaljchanser så fort det är en tävling. Så att, det ska bli skitkul att fortsätta följa OS. Var det Lars Nilsson som var den stora överraskningen? Ja, det måste man verkligen säga. Samtidigt som, alltså, det var väl överraskningen alltid, hoppa kan man säga, att Daniel Rickardsson gör ett så bra lopp efter den säsong han har haft med bilolyckan i somras och har kommit tillbaka efter den. Det är ju stort. Jag är imponerad av alla. Skidor, tycker du att nivån höjs lite här när det är OS eller intresset ökar för din egen del jämfört med, eller hur stor skillnad är det tycker du? Så är det väl alltid med alla OS-sporter, höll jag på att säga, att det liksom blir extra stort. Och det måste man ju säga om skidåkarna själva också. Alltså de är ju aldrig så formtoppade och så intresserade och har lagt så mycket tid och energi på OS. Så att, ja, nej men visst, jag gillar ju längdskidor och så, men jag sitter ju aldrig, jag blir inte riktigt lika engagerad och lika så när det inte är OS, även om jag gillar att kolla på skidor. För mig känns det som en hopplös SVT-sport i vanliga fall. Mitt intresse går först igång när det är OS. Så att, jag tycker det är jätteskoj just nu i alla fall. Så att, Ja, men jag ligger nog lite över dig på normalläget då, tror jag. Tror jag också. Vi tackar för den här lilla OS-rapporten idag. Det hörs.